Balansvåg väger jämnt om vi sätter lika mycket på vardera sidan av den här balansvågen. Så att jag har en knapp där, så väger ju en knapp lika mycket som en knapp. Jag kan lägga till så länge jag lägger till lika mycket på varje sida. Jag kan dubbla det. Dubblar jag så är det fortfarande lika mycket på var sida. Jag kan ta bort. Jag kan dela i hälften. Ta bort hälften från varje sida. Så länge jag gör lika på vardera sidan så hålls den här balansen. Men lägger jag till här bara på ena sidan så kommer det att tynga ner. Jag måste lägga till en på andra sidan också för att det ska väga jämnt. Det här kan man utnyttja för att räkna ut en obekant mängd. Här har jag nu en påse som innehåller en obekant mängd knappar. Men jag råkar veta att om jag sätter 3 till där och 7 på andra sidan, så då väger det jämnt. Då kan jag utnyttja det här att jag kan ta bort lika många från vardera sidan. Och då behålls balansen. Så jag har 3 där. Jag kan ta bort de här 3 så länge jag tar bort 3 från andra sidan också. Då ser jag nu att den här påsen väger lika mycket som 4 knappar. Det tyder på att där finns 4 knappar i påsen. Och tittar vi efter. Så var det 4. Så har vi en ny situation här. Jag har 3 påsar med okänt innehåll och 3 knappar på den ena sidan. På den andra sidan har jag hela 9 knappar. Och nu kan jag då börja med att ta bort 3 knappar från ena sidan och 3 knappar från andra sidan. Jag tar bort lika från varje så det väger fortfarande lika. Och sen vill jag ha bara en påse där. Jag tar bort alltså 2/3. Jag lämnar bara 1/3 kvar här. Då lämnar jag bara 1/3 kvar på andra sidan också. För man kan göra det här också. Och det här tyder på att påsen innehåller 2 knappar. Och mycket riktigt, det gjorde det. Ny situation. Nu har jag 2 påsar och 2 knappar på ena sidan. En påse och 5 knappar på andra sidan. Jag kan göra som förut. Ta bort lika många knappar från vardera sidan. Jag tar bort 2 från varje. Fortfarande väger det jämnt för jag tog bort lika mycket. Men jag kan också ta bort 2 påsar. För en påse väger lika mycket som en annan. Så tar jag bort en påse från var sida. Så behålls balansen. Okej, en påse väger lika mycket som 3 knappar. Då bör den här alltså innehålla 3 knappar. Och det gjorde den.